När kvalet på distansen tremanna idag avgjordes på VM i Hongkong med sina två sista spelpass var Mattias Wetterberg, Jesper Svensson och Martin Larsen nöjda med sitt spel, även om de föll från första plats till andra plats bakom Korea. Inte lika nöjda som igår. Första blocket var riktigt bra. Vi spelade bra, vi tog alla rätt beslut, kändes som. När man spelar lite sämre så blir det svårare att ta rätt beslut. Så att vi är nöjda med att vi håller oss lugna. Vi täckte rutor och vi jagade ingenting. Så det sättet är vi nöjda med. Jag tror alla tre kanske önskade att vi hade spelat lite bättre. Hur nervös kommer du att vänta någon gång nu? Ja, det var ju ett tag sedan här nu som vi var i den här situationen, så att det har ju redan varit lite nervöst på banorna och det kommer definitivt bli nervöst bakom också. Men det är ändå härligt att få vara med och få känna den nervositeten och inte bara gå och titta för skojs skull liksom och se vad de andra gör och vilka som ska gå vidare. Så att nu har vi en ordentligt bra chans att de andra ska spela väldigt bra och det finns ju väldigt duktiga lag så det kan ske, men vi har bra chans tycker jag. Ja, vad tror du om chansen? Ja, alltså, som sagt, det är tillräckligt svåra banor så att jag tror inte att det är något lag som kommer liksom bara att slumpa sig dit, utan jag tror att det kommer vara bra spelare som måste bobla bra om de ska, ska slås. Eller om fyra lag ska slås då. Så jag måste väl ändå vara positivt och säga att om vi missar det här, då är det fyra lag som har bobblat riktigt bra. Så att, jag gillar ändå våra chanser tycker jag. Inte lika nöjda var den andra trion med Marcus Jansson, Pontus Andersson och Peter Hellström som tyvärr spelade bort sina chanser till medalj. Samtidigt som Pergamon-trion gick nervöst bakom och såg lag efter lag misslyckas med att nå deras resultat. Ja, det är lite så. Det är svårt. Man inte kan påverka och man bara går och tittar och tycker att folk strikar lite för mycket ibland, men det löste sig bra. Hur ska ni göra i semifinalen mot Indonesien nu? Det är väl bara fortsätta som vi har jobbat. Göra det bra tillsammans och ta ett slag i taget. Och, ja, det är väl det. Bra laginsats. Och nu har ni femmarna först? Ja, det är femmarna först. Så det är det vi får tänka på. Göra det bra där och fortsätta. Samma tänk där, ett slag i taget och bra snack i laget. Så hoppas vi att det ska gå lika bra där. Du är ju VM-medaljör, Mattias. Ja, jävligt gött.